Hej, här är en video på dansen i Vishni Volochek och den här videon är en video som ni kan spela till. Så jag spelar ett ganska långsamt tempo men ändå inte för långsamt så att ni ska känna rytmen och ja, prova att spela till mig helt enkelt. Ganska snabbt ändå. Okej. En, två, tre, fyra. Så det gick ganska snabbt, men ni kan ju först öva utan att spela till det här tills nu. Och öva så att ni kan alla tonerna bra och sen spela till mig.